Ja, varsågod och klara. Vi skulle prata om Maria Larsson-kontakterna. 27 augusti är ett samtal. Kan du berätta om det? 27 augusti är ett samtal till... Advokatbyrån. Jag minns knappt. Jag vet att jag pratade med en sekreterare vid något tillfälle som... Ursäkta, stäng av utrustningen. Ursäkta. Jag minns, jag kan inte specificera. Är det då ett längre samtal till Just det, advokatbyrån? ja, 7 minuter. Ja, då, som jag kan minnas, har jag då tyckte det var ganska, tack. Jag tyckte det var ganska, alltså jag fick reda på att han hade fått sluta då, så såg jag direkta fördelar och nackdelar. Nackdelarna hade redan börjat inträffa, att han helt enkelt inte jobbade lika mycket, vilket försvårade tillvaron för mig och barnen. Och fördelarna var att det var ingen sekreterare i början och sen en sekreterare som inte känner igen min röst. Så det enda samtal som jag kan komma ihåg som jag haft med den byrån, det är då med en sekreterare som inte känner igen min röst. Och vad handlar samtalet om? När jag försöker ju då, jag har kört så många varianter i så många år, så jag vet inte vilken variant jag körde, men jag försökte. Jag kommer inte ihåg vilken variant jag körde, men jag försökte luska ut om borta någonting och så vidare, någon semester och så, ja, allt möjligt. Och försöka stämma träff. Du försöker boka ett möte. Ja, men Hur slutar det jag samtalet? tror att det är det samtalet som är att hon säger att han kom nu, eller han kan ta emot ditt samtal, och att det är då jag liksom bara ungefär aj, aj, det var inget bra. Och då lägger du på och sen har vi sett sms Precis. där du vill Jag är lite osäker, men jag tror att det är det som är det då. Ja. Och du vill få till ett möte och även här så vet du, står det på ett ställe. Kan du inte ens tidigt eller sent? Varför ska det vara tidigt eller sent? Det ska vara, jag hade tagit rätt på att det var kontorsgemenskap med andra advokater, och jag hade tänkt verkställa en tanke som har kommit och gått även tidigare, att gå dit med en. Det har varit, jag vill bara få komma in på det närmare om alla försök som föregick den här tiden. Men jag hade igen och nio tänkt att jag måste försöka få till stånd ett samtal med honom där jag hade tänkt ta med mig en person. Fanns det någon vidtalad att kunna komma med om det hade blivit något möte utbokat? Både ja och nej. Och kan du utveckla det så att man... Inte. Ja, då måste jag. Jag utvecklar gärna det i. Jag kan. Om vi tar ja, varför ja? Ja. Det fanns någon och vem var det? Det tänker jag inte. Jag kan säga att Per var en tanke. För jag vet att Henrik är väldigt rädd för Per. Det var en tanke. Men var han vidtalad då, eller? Han hade ju sagt då innan att han kunde, ja, hjälpa till med lite allt möjligt ungefär. Men jag ringde ju aldrig honom. Just det. Och det du var inne på, då var det lite underförstått att han kunde vara behjälplig och få Henrik Olsson Lilja dödad. Det var inte Per som jag hade i första huvudet då.
inte Per alltså, som jag hade som mitt lilla förstahandsval. Att när du sa ja så var Per var en tanke, men vem var första valet då? Nej, jag tänkte på Sture till exempel, som i och för sig Henrik inte bryr sig något särskilt om. Och jag hade även Peter har ju hjälpt mig ganska mycket och länge. Mm. Och Peter, vilken Peter då? Peter alltid. Mm. Okej. Okay. Så att ingen av dem var vidtalad, men det var sådana som du kunde tänka dig att ta med. Du försöker nu få det här till att... Alltså jag stannar där. Svara bara på frågan. Ja, jag gör ju det. Men argumentera han... inte. Nej, men du men han... ja, men jag har ju svarat och du fortsätter och ställer samma fråga. Och du får inget annat svar. Nej, okej. Okay. Jag kan bara säga att jag hade ju inte fått till stånd något möte. Så först så vill jag ju få till stånd ett möte innan jag ringer till någon och säger du, måndag nästa vecka, jag skulle behöva den här hjälpen. Mm. Men så långt kom jag ju inte. Nej. Okej. Okay. Och sen var det både ja och nej. Och nej, vad var det då? Jag har haft en otrolig huvudvärk sen i lunch. Så just nu kommer jag inte ihåg vad jag svarade nej på faktiskt. Nej. Okej. Okay. Så du menar att det inte skulle gå att få till att boka in ett möte? Du har hållit på under lång tid, säger du, att det skulle vara så svårt att få till ett möte. Eller är det svårt att få till möte tidigt och sent som du vill? Nej, det var ingen speciell tanke att det skulle vara... Du menar att jag skulle försöka skjuta honom tidigt på kvällen eller sent på kvällen? Eller jag förstår liksom... Nej, min tanke är så här, om man vill boka möte med en advokat så är det väl bara ringa och få ett sånt möte inbokat. Jag förstår inte att det ska kunna bli sådana konstligheter som du tycks drabbas av. Har du någon kommentar? Är det konstigt att jag frågar om möte tidigt eller sent? Ja, är det som är konstigt? Och att du inte lyckas få till ett möte om det nu är så angelägen att få till ett sånt möte. Du har folk vidtalade och så vidare. Och är det konstigt att jag inte lyckas få till stånd möte med honom? Är det du menar? Mm. Ja, nej, det är inte dugg konstigt. Och flera har försökt få till stånd möten med honom i detta syfte och misslyckats. Så detta har varit ett projekt där flera varit inblandade ända sedan 2012. Och jag har anlitat två advokater, alltså rent officiellt anlitat, också enkomt för detta. Och en tredje, ja, alltså, och sen har... Hans tidigare kollegor också försökt och andra... Ja, nej. Så det här har varit en evighetshistoria. Och jag har till och med sagt, jag har inte ens lyckats få tillbaka mina saker. Mina föräldrar, allting i lägenheten. Mm. Alltså mina... Nu pratar jag om... Vi tror inte vi behöver gå in. Vi behöver gå in på det. Och sen vidare då ändå, efter att ha försökt boka möte och så vidare, så den 29 så är det sms-kontakt med Micke Rönnqvist som jag har gått igenom. Det kanske är svårt att komma ihåg, men vet du varför, var du hade kontakt med honom om då? Ja, när han kom tillbaka från utomlands så hade vi, vilket vi hade också efter han kom tillbaka utomlands under efter julen 19, så hade vi närmastvis daglig kontakt. Sen har han den här, vad ska man säga, tycker jag då, egenheten som vissa män har, att när jag skriver ett enda långt sms så skickar han 20 sms. Mm. Har du någon aning om vad kontakten gällde? Vi hade inte haft kontakt på hela, alltså nästan på hela sommaren. Så vi återupptog kontakten när han kom tillbaka. Om jag kommer ihåg rätt, kanske mitten, kring 15-20 augusti eller något sånt. Mm. Och vad har ni kontakt om? Det vi höll på med. Mm. Och det är gropen och Peckmet? Ja, precis. Och det är bara det ni har haft kontakt om? Ja. Okej.
ska se, du sa inledningsvis idag innan jag glömmer bort det att du fick, ja, du pratade, var inne och pratade i din fria berättelse om motiv och så fick du ännu ett motiv idag. Jag uppfattade inte riktigt vad det var. Var det att Normella strand hade sålts eller var det något annat? Jag förstår inte ens frågan. Vad motiv, du var inne motiv. På att jag kunde ha jättemånga motiv. Ja, det finns ju väldigt många motiv. Sen sa du, jag fick ett nytt motiv idag. Inte ett alltså, tänkbart motiv, men du menar förstås på att du inte ligger bakom det. Men du sa, det var något sånt du sa. Jag uppfattade inte vad det var. Det var någonting som du reagerade på här idag. Ja, det jag tror åklagaren kanske missuppfattade det. Men det rör Henrik Olsson Liljas beskrivning. Det reagerade på en hälsning. Ja, det var... Jag kan säga att reaktionen där nere var... Så när han då berättar om skjutningen och säger här då... att han vill skicka en hälsning till den som sköt, så var det helt precis så jag har fått mina hälsningar. Både när den där mannen kom och efter jag klandrade bodelningen så visste jag att det skulle bli jättehårt. Och det blev det. Okej. Okay. Ja, då har vi rätt ut det. Tänkte gå vidare till... du kommer ju till Normella strand och när du grips då den 6. Vad är anledningen till att du åker dit? Henriks, alltså andra Henriks mamma hade ju dött på söndagen. Och jag har ju kanske lite ett annat förhållningssätt till döden än vad han, ja, vad jag tyckte att det var en välsignelse att hans 97-åriga mamma dog så skröplig som hon var, men det gjorde inte han. Så att han hade haft 6 veckors semester från domstolen, men han var ledig den veckan. Och det var ju då lite rörigt kring sonen den veckan och skolkning och så vidare. Så att jag har ju som alltid då på telefonen om någon av dem ringer under natten, vilket sker ganska ofta. Och då hade jag glömt att ta telefonen till huvudkudden så att den plingar. Och då är den i alltså, hallen framför mitt sovrum och ett litet bord där. Så jag går ut och då svarar jag så snabbt. För jag tror att det är han som ringer då. Och då så är det en journalist som inte presenterar sig först. Utan säger så här... Det var helt makabert. Han säger så här, har du fått information om att din man är skjuten? Precis så, din man är skjuten. Och sen så säger han att det är SVT och sen något dubbelnamn. Och innan hade jag... Jag kommer ihåg bättre när jag berättade det här förut och nu är jag som sagt helt slut. Men innan jag får reda på att han är skjuten har ju hon som ska höras, Jasmine, ringt. Och i varje fall så får jag reda på det av den här journalisten och jag tänker ju, även om jag har vänner som är journalister både på SVT och DN, alltså jag trodde inte, även om jag har ju befarat det här eftersom jag vet att de i så många år att han tvättar de här pengarna och det blev bara värre och värre. Och det såg jag och det visste jag om. Så jag tog inte in det när den här journalisten sa det. Och sen när han pratar så ringer Hugo då. Och i
chock, något slags. Och då säger han samma sak. Och då säger Hugo att han var där också. Han bor ju precis närheten. Och då, sen var det bara som en dimma på något sätt. Då jag går och väcker Henrik som inte alls mår, inte alls mådde bra då de här dygnen efter att hans mamma dog. Och sen då har jag fortfarande, jag har ju varit vaken då ett tag, men jag har på mig nattkläderna fortfarande för att inte störa Henrik som inte mådde bra. Och då tror jag det var så att Henrik gick till sin, till sitt skrivbord. Varför åker inte riktigt vad som hände den morgonen? Jag är väldigt trött. Varför jag åker dit? Mm. Mm. Ja, nej, men han går fram till datorn och så kommer jag ihåg att jag ser någonting. Och så ser jag en bild på liksom huset. Och så bara, det gick så här gick det bara. Och sen så måste jag ha sagt någonting. Jag måste åka dit någonting. För Henrik ringer efter taxi i varje fall. Och sen går jag bara ut. Jag går ut i natt, alltså i min pyjamas. Så går jag ut. Jag tog inte ens med nycklar, kommer jag ihåg. För att när jag väl blev släppt efter de där hemska dygnen i den där kiss och bajscellen, så hade jag ju inga nycklar. Mm. Och då kommer jag ihåg att jag pratar med Hugo under taxiresan. Mm. Men då är det typ, du får reda på att det har hänt. Nej, men du menar varför jag åker dit? Varför? Nej, journalisten har ju sagt att din man har blivit skjuten. Mm. Jag tror att han sa skjuten i huvudet faktiskt. Skjuten i huvudet tror jag journalisten sa. Mm. Och så såg han ju bara se det där som Henrik fick upp på skärmen. Och sen kände jag kände bara att jag måste dit. Och det var bara en instinkt på något sätt. Jag var ju totalt i chock. Mm. Och jag och så kommer jag ihåg att jag håller på och pratar med Hugo och försöker vara som lite så lugn. Ja. Ja, det var jättekonstigt allting. Och sen kommer jag ihåg att när jag kommer fram så blev det helt overkligt. Därför att det var ju hur mycket poliser och bilar och bussar och alltså journalister och kameror. Och det kändes här helt... Mm. Du tar taxi, eller? Ja, mm. Men då har ju... Jag är alldeles för borta där för att... Så det är Henrik ringde efter taxi. Han säger i varje fall till mig. Jag har väl sagt då typ... Jag bara är helt så. Så han ringer efter taxi. Och sen så tar jag bara jackan och ingen så och går iväg. Mm. Och då kommer jag också ihåg att när jag står vid hissen så öppnar Henrik dörren och så säger han, vi är puss med varandra, fast vi inte är ett par då, utan vi är mer som, ja. Så han, jag kommer ihåg att han säger, puss, var försiktig. Och så bara, och så åker jag då. Okej. Okay. Sen vet jag att jag kommer en, fram. Någons hundbajspåse med telefon och simkort och sånt där. Försöker du ge den till taxichauffören? Du, jag kan säga att jag var så totalt chocktillstånd som du inte hade tagit upp det i apekningsförhandlingen. Och sen se att det sedermera blir en väldigt stor grej i förundersökningen, så hade jag inte ägnat den hundbajspåsen någon tanke. Mm. Men varför vill du göra det av med den? Nej, därför att när jag sitter där, det var i alla fall så jag kom ihåg den när den här frågan kom upp på äktningsförhandlingen. Så när jag ska betala då taxichauffören, så var jag har ju trots alla operationer jag har begränsad rörlighet i, alltså jag kan inte vrida den handen neråt. Men jag får upp den påsen i varje fall när jag ska betala taxichauffören.
Och då kom jag ihåg att jag tänkte så här, men jaha, oj då, är den här liksom? Det var inte så bra. Så där, typ. Varför var inte det bra? Därför att efter att Henriks mamma dog, så dels så, ja, kort och gott så var det så att när hon dog så hade hon en jättestor fin hyresrätt mitt i stan som var fastighetsägare var en kyrka. Och då var det liksom så här, ja, flytta och annat och så vidare. Hur som helst, att när han inte, han vråldeppade ju 5 dygn där totalt, så hade jag en stor byrå, bred och djup, där jag hade liksom alla mina, det är ganska väl organiserat. Och då hade jag den där, och så tänkte jag väl att den här, ja, jag hade tänkt slänga den. Mm. Och sen la jag väl den i väskan och så tänkte jag inte mer på det. Och sen upptäckte jag den när jag är där. Och jag menar, om man försöker vända på det hela. Om jag hade planerat den där skjutningen så hade jag väl liksom gjort mig av med den innan. Men det hade jag inte. Och så bara ser jag den när jag ska betala. Och så tänker jag att, ja men alltså jag har ju inte gjort något. Så då lägger jag ner den. Och jag tänkte bara, en sak som jag tänkt på efterhand. Att hade det varit viktigt för mig att dölja innehållet, vilket det borde ha varit viktigt om jag hade haft något med skjutningen att göra, så just där på Normalastrand, den stora gröna så här containern, så jag hade kunnat slänga den där och då. Mm. Men det gjorde jag inte. Okej. Okay. Och varför ville du, en del av de där simkorten var ju relativt nystartade och sådär. Varför vet du, har du telefon, simkort och byter och slänger och... Om du liksom tittar ordentligt på när ni har gjort husrannsakan både på Alpidevägen och i Långvind och i min handväska, så i flera år så har Karin Lilja x antal nya simkort konstant i handväskan. För i perioder när han får noja på att jag har kontakt med barnen så blockerar han nummer och då måste jag skaffa nya nummer hela tiden. Så jag har sen flera år tillbaka så har jag typ 3-4 telefoner i väskan. Och om du tittar på husrannsakan i Långvind så sparar jag alla telefoner. Så där var det en hel påse med gamla telefoner. Och det är också ett annat syfte, för att eftersom jag darrar mycket och har knapptelefon så sparar jag. Och det är faktiskt ett av barnen som har sagt att ja, men har kvar och så vidare. Så jag har sparat telefonerna för att kunna spara sms'en. Mm. Okej. Okay. Men varför har, alltså, är det en tillfällighet då att du inte har kontaktat Micke Rönnqvist från ditt vanliga telefonnummer? Nu hängde jag inte med. Är det en tillfällighet? Kontakten med Micke Rönnqvist har du inte från din vanliga telefon. Är det en tillfällighet? Det är ganska många som jag inte hade kontakt med på min vanliga telefon, väldigt många, inklusive ja, det ser ju, inklusive barnen. Det står ju på dina listor att jag har kontakt med båda barnen på min icke vanliga telefon, och det är för att han går in i deras telefoner och att han inte ska se att det är jag, för han blockerar mitt nummer i tid och otid, långa perioder där det funkar bra. Andra perioder, det är helt bedrövligt. Mm, okej. Okay. Är det en tillfällighet att du har kontakter med Micke Rönnqvist på nystart, eller alltså med nya simkort också då? Men alltså, om du tittar kontinuerligt hur jag håller på även efter skjutningen, så har jag ju då en telefon när jag byter och byter simkort ofta. Så att, som svar jag på din fråga, att jag bytte just där, det, ja, då bytte jag väl simkort. Du ser ju själv sen att vid en telefon bytte jag simkort här. Ja, nu får man inte ha någon advokat som vittne, men jag kan säga till och med Ola som skickat med. Hej, det är jag, det här är mitt nya nummer. Så att du känner igen mig och så vidare. Så jag har till och med gjort det med Ola. Mm. Och jag fattar. Varför måste du byta telefonnummer sådär? Ja, helt ärligt ska jag säga att efter skjutningen så
hade, tänkte jag ju själv att hade jag varit jag så hade jag ju då gått igenom telefonerna ordentligt. Och sen så kanske också har förstått för det här laget att det är ganska ovanligt att jag är en mina gamla och nära vänner brukar liksom nästan skämta om hur otroligt petig nästan. Jag är helt avvokt inställd till allt som har med Facebook att göra och allt möjligt. Så att jag insåg då att jag var under kontroll och jag ville inte i något avseende ha att någon skulle ha något med det att göra. Det var därför jag tog otroligt illa vid mig av den här avlyssningen som du spelade upp igår. Särskilt eftersom jag vet att jag var så pass påverkad under det här samtalet så jag tog upp det med han chefsöverläkaren, kirurgen på återbesöket, att jag vill bara liksom inte, jag vill inte äta några tabletter. Okej. Jag pratade ju lite om Hugo förut. Nu har inte jag gått in på det samtalet, men det finns ju ett samtal med honom där du säger åt honom att inte prata med polisen. Varför gör du det? Svaret på den frågan hittar du i den här förundersökningen. Jag tror inte rätten förstår vad du menar med det. Han hade ju absolut ingenting med någonting med det här att göra. Och jag känner mycket väl till. Jag vet inte riktigt om jag... Ett ögonblick. Jag har ingen, för Hugo skulle jag ha ingen lust. Svara. Ja. Jag sa bara att jag tycker, låt vara att han är myndig, men det är en person som mår ganska dåligt i först förlora båda föräldrarna och sen går hon ett dubbel bakom hans ring ett halvår och så vidare. Så att ja, det blir ju bara... Jag tyckte inte han skulle göra det och jag står än mer fast vid det när jag ser vad som har blivit offentligt genom förundersökningen. Så jag tyckte inte att han borde... För han har ju ingenting att tillföra heller. Hur kan du veta det? Vad skulle han ha med skjutningen att göra? Och om man inte, varför ska ni... Ja, du menar att det kan du bedöma. Jag var nog ganska säker på att han överhuvudtaget inte hade någonting att tillföra vad det gäller skjutningen den 6 september. Ja. Jag tror vi får göra så att vi kan slå av utrustningen.